kallade Saudiarabien hem sin ambassadör från Sverige i en protest mot Margot Wallströms uttalande. Och nu under onsdagen har Förenade Arabemiraten också valt att skicka hem sin ambassadör från Sverige. Och för en vecka sedan kunde Expressen avslöja att flera av Arabförbundets 22 medlemsländer skyndsamt begärt företräde hos Utrikesdepartementet. Tongivande då var Förenade Arabemiraten och Kuwait. Men Wallström avfärdade det hela som nonsens. Hur ser du på uppgifterna om att det är fler länder som hotar att kalla hem sina ambassadörer? Vi har sökt bekräftelse på det. Det finns ingen som helst underlag för de påståendena. Var kommer de ifrån från början? Ja, från någon lögnare på Expressen. Men nu står det alltså klart att Förenade Arabemiraten också väljer att skicka hem sin ambassadör. Men precis innan beskedet avfärdade Wallström än en gång Expressens påstående. Men under onsdagskvällen bekräftade Wallströms pressekreterare att Förenade Arabemiraten också valt att skicka hem sin ambassadör.